Sagan om häxan Pomperipossa med den långa näsan. Nu vill jag berätta för dig som lyssnar på den här sagan att om du inte är så gammal, då kanske du inte ska lyssna på den här så sent på kvällen och kanske inte heller ensam första gången. För det är en rysligt otäck saga. Den heter alltså Sagan om Pomperipossa med den långa näsan, och den är skriven för mycket länge sedan av en farbror som kallade sig Falstaff Fakir. Och nu börjar jag läsa den här sagan för dig. Det var en gång för många, många tusen år sedan en förfärligt gammal trollpacka som hette Pomperipossa. Det är inte precis något vackert namn, men ändå är det bra mycket vackrare än vad hon själv var. Kan du tänka dig hur hon såg ut? Hon hade två små röda ögon och en stor mun med bara tre tänder i. Hon hade fullt med vårtor på händerna och en stor puckel på ryggen. Men det värsta, det var hennes näsa. För den var en hel alen lång. Du kan tänka dig hur mycket snus som gick åt när hon snusade ett helt skålpund åt gången. Men det hade Pomperipossa råd till, för hon var rysligt rik. Hon bodde ensam i ett litet hus i skogen, och det huset var byggt av korv och skinkor, och istället för tegelstenar var där stora stycken sirapsknäck. Så rik var Pomperipossa. Men ingen enda människa vågade sig till henne, och knappt något troll heller, för hon var så förskräckligt elak. Om det kom någon till henne så förtrollade hon honom genast till ett bord eller en kittel eller en griffel eller någonting annat. Hon var en mycket farlig trollpacka. Hennes största sorg var den att hennes näsa blev längre och längre för var gång som hon förtrollade någon. Det var hennes straff. Så var där också en kung i det landet där Pomperipossa bodde. Och han hade en liten prins som hette Pippi och en liten prinsessa som hette Fifi. De gick en vacker dag och promenerade i parken, ledsagade av en hovmarskalk som var så fin att han endast kunde svara a eller ha till allt som man sa till honom. Jag vill gå ut i skogen, sa prins Pippi. A, sa hovmarskalken och följde med dem. Efter en stund kom de till ett träsk, och hovmarskalken blev våt om fötterna eftersom han hade sina sidenskor på sig. Ah, sa han och vände genast om för att ta på sig ett par kragstövlar. Men innan han gick så la han fingret på näsan och sa ba. Det skulle betyda vänta här, prins Pippi och prinsessan Fifi, tills jag kommer tillbaka med mina stora kragstövlar på mig. Men det förstod inte kungabarnen, utan de gick vidare in i skogen. Det var just samma skog i vilken Pomperipossa bodde. Alla fåglar började genast kvittra, gå inte dit, gå inte dit. Men prins Pippi förstod inte fåglarlåt, utan han sa till sin syster, om vi skulle göra oss ut på äventyr, det är så tråkigt hemma. Jag har visst 6 öre, hur mycket har du, prinsessa? Jag har bara 1 enda öre, svarade Fifi, men jag kan steka äpplen. Då kan du ju nästan laga mat, du får bli min hushållerska, sa prins Pippi. Och så vandrade de ut på äventyr i den mörka skogen, ända tills de kom till Pomperipossas lilla hus som var byggt av korv och skinkor och sirapsknäck. Låt oss äta kvällsmat, sa prins Pippi som kände sig hungrig, och bröt en stor korv ur huset. Då stack Pomperipossa ut sin långa näsa genom fönstret och såg på dem. Ha, ha, kom hit in, sa hon genast. Jag är er snälla gudmor. Ni ska få syltpannkaka av mig. Prins Pippi och lilla Fifi trodde henne och gick in fastän de var fasligt rädda.
sa Pomperipossa och såg på dem. Jag har inte ätit gåsstek på bra länge. Och så trollade hon i luften och strax blev prins Pipi och prinsessan Fifi till två små gäss som betraktade varandra mycket förskräckta. Hovmarskalk, ville prins Pipi skrika i sin ångest, men det lät bara som ka, ka, ka. Han kunde inte tala längre, bara kackla. Aj, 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 skrek Pomperipossa och tog sig åt näsan. Den hade blivit en alen till så lång med detsamma som hon förtrollade Pipi och Fifi till gäss. Det var rätt åt henne, skrek alla fåglarna i skogen. Vänta ni, ropade Pomperipossa och knöt näven åt dem. Jag ska skicka min trollkatt på er. Vi ska skaffa hjälp, sjöng fåglarna och flög sin väg för att be storken komma dit och ge ett gott råd. Storken är den visaste av alla fåglar, ty han reser varje vinter till Egypten och studerar hieroglyfer på pyramiderna. Haha, nu ska ni få simma, mina små gäss, sa Pomperipossa och drev Pipi och Fifi framför sig med sin stora käpp. Det gör er gott och så smakar ni bättre när jag steker er ikväll. Och så körde hon den stackars prinsen och prinsessan ner till sjön. Ka, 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 jämrade de sig, men de måste ändå ut i det kalla vattnet. Säger ni ka, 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 frågade Pomperipossa. Ni menar kanske syltpannkaka, hånade hon dem. De förtrollade gässen måste äta små svarta grodungar och vått gräs. Det var annat det än syltpannkaka. Pomperipossa stod på stranden och stödde sig på sin långa näsa som nu var lika lång som hennes ben. I detsamma hörde hon ett prassel bakom sig i skogen och vände sig om. Det var hovmarskalken som hade varit hemma efter sina kragstövlar och sedan dess oroligt letat efter de försvunna kungabarnen. Ha, sa hovmarskalken när han fick se trollpackan. Pa, sa han sen och drog sitt långa svärd för att hugga näsan av henne. Men Pomperipossa förtrollade honom genast till en gammal kråka som ängsligt hoppade omkring på stranden och sa kra, kra, kra. Jaha, kraxa och kackla ni, skrattade Pomperipossa belåtet. Det är ingenting som kan befria er från förtrollningen om ni inte får höra det allra förfärligaste skrik i världen man kan tänka sig. För då får allt som jag har förtrollat sin riktiga gestalt igen och då blir jag själv till en sten. Men det ska vi hoppas inte sker på ett par miljoner år ännu, sa Pomperipossa och snusade upp två skålpund snus. Det vore rätt åt dig, skrek alla de små fåglarna som hade kommit tillbaka med den visa storken. Ni retar mig så jag blir varm om näsan, fräste Pomperipossa och stack näsan ner i sjön för att svalka den. Men se, det skulle hon aldrig ha gjort. För ner i sjön var där en stor kräfta som inte hade fått middag på 3 dagar. Och den kräftan knep sig fast med sina stora klor i Pomperipossas långa nos. Och Pomperipossa skrek så förskräckligt att hon blev alldeles blå som ett plommon i hela ansiktet. Men kräftan släppte ändå inte sitt tag och då skrek trollpackan ändå värre. Så att det hördes ända långt ner i Afrika. Det där, det var det förskräckligaste skrik i världen man kan tänka sig, sa storken. Och han sa sanning, ty ingen fågel kan ljuga. Flux och krux, då löstes med ens Pipis och Fifis förtrollning och de små gässen blev prins och prinsessa igen. Och den gamla kråkan som skuttade omkring på stranden blev hovmarskalk med detsamma, med ordnar och peruk och svärd och kragstövlar. Va? Bra, aha, sa hovmarskalken och tog prins Pipi och prinsessan Fifi en i vardera handen och sprang med dem det värsta han orkade genom skogen tillbaka till slottet där kungen satt och väntade på dem med ett riksris i vänstra handen och ett stort riksäpple i den högra handen. Han var mycket vredgad för att de hade varit borta så länge. Nå, sa hovmarskalken lugnande
Och kungen förstod genast att hovmarskalken menade att de hade varit förtrollade av Pomperipossa och att de inte kunde hjälpa det. Då blev kungen rörd, stack riksriset i kråset på hovmarskalken så som en ovanligt fin utmärkelse, men gav prins Pipi och prinsessan Fifi hälften var av det stora riksäpplet. Men Pomperipossa förvandlades genast till en stor sten. Ja, du kan själv se henne ännu om du kommer ut till den där sjön, fastän hon nu är så övervuxen av mossa och buskar att hon ser ut som ett litet berg. Men en gång om året, på samma dag som hon förtrollades, så blir hon liksom förr. Och då kniper kräftan i hennes näsa och då skriker hon igen så förskräckligt att det ger eko i bergen. Men vilken dag det är, ja, det vet bara jag. Och jag talar inte om det, så det tjänar ingenting till att du går ut och tittar efter, för då blir din lilla näsa lika lång som Pomperipossas. Och det vill du väl ändå inte?